till egentligen brädspel. Får lägga till ett bräd på loggan. Ja, kan du inte lägga till en brädplanka så här? Alltså, det kan jag göra. Ja, säger man brädplanka. Det blir kul. Ingen kommer fatta. Nej. Det här spelet heter Den försvunna diamanten och kom ut super 80-tal, va? Eller ännu äldre. Ja, det kan vara 80-tal, jag vet inte. Jag vet fan inte. Jag har instruktioner här. Vi har gått igenom lite grann bara hur det funkar. Och vi kan välja varsin pjäs här. Vilken färg vill du vara? Niklas, du får börja. Oj! Det här är Niklas förresten, det här är Kim. Det är jag som är Kim, det här är Niklas, Niklas, Kim, Kim, Kim. Och jag ska få välja alltså. Ja. Jag vet inte. Jag vill vara gul. Jag tar grön. Då tar jag blå då. Ja, ja, men det blir fint det. Nu får vi välja vart vi ska börja också. Jag tänkte att, alltså, vi tänkte det att, alltså, alla regler är ju olika beroende på familj. Just det brukar vara så i brädspel. Så att liksom så här, om vi gör någonting som ni tycker är helt fel så. Ja, precis liksom. Det är samma när man spelar Uno, det är alltid olika. Ja, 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 ja. Jag tänker att jag börjar upp med Tanger, vad heter det här? Men vi ska börja med 5000 spänn i alla fall. Så banken elefant kan dela ut 5000 till oss här. Nej, jag ska inte stoppa elefanten. jag hänger i Kairo, jag men. Nej, så att liksom, vi försöker göra vårt bästa och följa reglerna och sådana grejer. Men sen kan det vara typ så här, lite saker som är små, små fel. Men så är det bara. Precis. Vi kör med Prison Rules. Ja, det gör. Precis, Prison Rules. Det här är ett äventyrsspel i alla fall. Ja. Poängen är att hitta en diamant som finns under någon av de här gröna plupparna. Vi har blandat dem. Så det kan finnas vart som helst. Det kan även finnas banditer här som kommer sno alla pengar från dem. Och det kommer finnas smaragder som man tjänar pengar på. Och så enkelt är det. Vi ska slå tärningen, vi ska gå så många steg det visar. Om du slår en sexa och det är fyra steg till en grön, då får man stanna på den. Ja. Och då ska man slå 4-6 för att få vända på klossen. Just det. Så enkelt är det. Superbäst. Så ska vi börja med Kim och så... Ska jag börja? Ja, börja så och så kör vi runt så. Ah, det gör vi. Vad snälla ni är. Kör vi klockvis här. Okej. Okay. Klocka. Klocka. Hurra! Ja, jag gillar inte när man ska nudda i saker, men ibland får man... Och det var ju mycket bättre. Vad härligt, hörru. Vad härligt. Och då är det så här, det kostar ju pengar att åka båt. Och det kostar ju pengar att åka flygplan. Ja, exakt. Ja. En del kör ju så att beroende på... Så här. Jag ska se. Till sjöss kostar 1000 spänn, ett flyg kostar 3000. Så 3000? Ja, 3000 att flyga. Men då flyger du över hela, du kan ju flyga därifrån ner till ön där till exempel. Och det var bra bara. Så man sparar jättemycket tid på det. Men vi åker bara åt det hållet som flygplanen åker också. Ja, just det. Så kul med två kameror. Ja, första gången jag gör något sånt där. Ja, men det är jättetrevligt. Men då ska jag springa iväg. Alltså jag är jättesugen att ta den. Jag tänker, tänk om diamanten ligger här. Du kan ju ta den. Ja, jag kan ju gå jättelångt nu när jag har chansen ändå. Du kan gå till den. Om man lär sig Afrika här. Ja. Frågan är det här uppdaterat Afrika? Eller ja, det kanske inte har hänt så mycket. Jag vet faktiskt inte. Nej, men det här är väl någon gammal... upptäcka så här 20-tals Afrika kanske. Ja. Nu gick jag bara 5 steg och stannade på den gröna. Mm. Så då gör jag så att jag väljer att slå och hoppas på att jag kan öppna upp den. Wow! Oh, det kunde du! Fick en sexa. Och då kommer du få en bandit som snor alla dina pengar. Ja, nej. Jag så var det den snällis. Håll upp mot kameran. Det var bra! Ja! 5000 spänn. Ja, precis. Och nu är frågan, visst kan man behålla det här och gå till guldkusten och få dubbelt? Mm, jag är väldigt nära guldkusten som ligger här. Det är nog våra husregler mest, tror jag. Ja, jag vet inte. Det står att är man på guldkusten, då får man dubbelt. Ja. Men det står ingenting om att man kan behålla pengarna. Nej. Eller man hittar på så mycket grejer. Eller om man måste växla in dem direkt. Men vi säger att man får behålla dem. Ja, vad trevligt. Så jag väljer att behålla min diamant. Jag är Vilka femmar, jag var gröna. Ja, du är grön. Vad fan ska jag då? Ska jag... Ja, vad fan du, jag åker nog båt tror jag. Kan jag växla? Vi kör här. Kan jag få 4000 spänn, tack. Jaha, det finns tusingar. Ja, visst är det. Ja. Så det är jämna pengar här alltså. Ja, det är inte svåra pengar, det är inte monopol. Nej. Och då stannar jag till på den här tänkte jag. Ja. Och nu ska jag slå igen. 4-6. Fan också. Ja, fan. Ja, men det var ju trevligt. Man kan även välja att köpa 1000 spänn så får man öppna den direkt. Ja, det var ju trevligt. Ja. Jag är inte skadeglad bara så ni vet. Bara på det så. Jag ska slå här vid lilla elefanten tror jag. Aj. Au. Trea. Ja, det hände ju ingenting då. Jag ställer mig där bara. Ja. Och nej. Eller vänta, man kör väl. Jag körde ett där. Ja. Så du får du gå på den. Dry. Ja. Aha, oh, gud, jag är blind. Det gör inget, det är stor grön. Man får vara det. Det hjälper, du kommer på samma ändå. Ja, men det är skitbra. Jag ska prova det. Jag gör något fel. Nej. Ja, men du drar så här, var det liksom, den rullar ju inte. Men... Ja, men det är som att tända en eld. Ja. Gnissa. Ja, precis. Ja, jag kan ju bara gå.
Fast 1, 2, 3, 4. Ja, du kan ta den också. Ja, jag blir väldigt sugen. Det går ju bra. Jag gör så här för att jag inte vill att den ska studsa iväg så långt. Yes! Oh, du är skitduktig! Ja, får du nu, då? Nu är det min tur. Ett visum, eller? Ett visum! Ja. Men får du inte banken? Precis, jag får inte behålla den nu. Så du måste lägga undan den nu tills någon har hittat diamanten. Då är det dags att jaga visum. Då får man ett visum. Det är så vi kör. Ja, vi kanske glömmer säga, när man hittar diamanten då ska man resa upp till antingen Kairo eller Tanger. Ja. Längst upp de här stora orangea. Men den som har visum, när någon annan heter diamanten, kan också resa tillbaka dit. Och då vinner den som kommer först. Det är jättetrevligt. Ja, det är kanske det är inte så svåra regler egentligen, men... Nej, men det är mycket. Oj, nu puttar jag. Ja, men du fick en bra siffra. Ja, men då får jag ta upp den. Du får ta upp den. Kommer jag en tjuv? En svart. En svart. Det var ingenting. Nej, inte för shit. Jag går in mot mitten, nu ska vi ta den där jäkeln då. Så, men jag betalar en tusing så öppnar vi den. Du har så mycket pengar. Ja, men det är bättre nu att betala än att... Oh, vad är det där? Oh, det var ett visum. Ja, men visum är bra. Nej. Bara ifall någon har tagit smaragden får jag behålla den. Diamanten. Ja, diamanten. Diamant. Ska vi se här om jag har tur i spel eller i kärlek. Ja. Ja, det är väl. Fyra är väl bra. Ja, men jag får ju öppna mig. Ja, det får du. Ja, ja. Ska se om jag har tur i det här skiten. Det är så små. Vad är det här? Det vet jag vad som väntar mig. 4000. Vill du jag behöver ha pengar. Ja. Jag behöver ha pengar. Det blir väldigt dyrt om jag stannar på den här och åker till Guldkusten, för då får jag betala här. Det var 3000 spänn för att åka båt alltså. Nej, 1000 för båt. 1000 för båt, 3000 flygplan. Ja, men det är okej. Ja, det är faktiskt okej. Ja, det är bra. Det är väldigt trevligt att åka båt. Ja. Ja. Nej, vet ni vad? Jag tror att jag... Men vadå? Nu kan jag väl betala en tusing för att åka mina resten av mina steg. För jag fick ju 5 och jag gick 1. Nej, du måste börja på den pluppen. Ja, men då stannar jag. Jag vågar inte öppna den, för tänk om det är en tjuv där. Det kan det vara. Ja. Jag ska nog flyga, tror jag. Ja, det får du. Så jag betalar 3 miljarder här då. Oj. Och så flyger jag över till den här. Till Cape Town. Och sen... Nej, Cap Gaddafi. Ah. Och sen betalar jag en tusenlapp för att öppna. Men du vågar inte ens ta chansen. Nej! Då blev det 3000! Ja, men det var ju bra! Så då fick jag tillbaka flygresan. Ja, du fick flygresan, men det var ju bra. Det är som att det aldrig hänt någonting. Jo, förlorade 1000 spänn på att öppna. Sant. Jag ska gå. Men det var värt för att tjuvkika. Det är där det går ut på. Man ska hela tiden ta alla de här. Fyra. Ja, men kan gå. Vad mysigt vi har, de sitter under den här dit. Eller, jag kan gå dit eller dit. Jag kan flyga ju. Och så, du kan, Nej, jag kan flyga. Flyga dit kan jag, det är bra. Innan du slog skulle du flyga. Vi provar den där då. Ska du öppna den också? Så, ja, jag vill slå. Det är coolt. Nej! Du ska komma och ta den, Niklas, sen ska du inte få öppna den. Men det står ju det. Ja, men jag ska köra en tärning som har 5 miljarder på sig. Ska jag komma dit? Jag ska åka båt. Ja, jag ska betala. Ja, ska se. 1, 2, 3, 4. För att betala, alltså det är 1000 för båt. Ja. Ah, ja, precis. Jag drar ju lite i förväg. Det är nog buffé, tror jag. Ja, jag tror det. Så jag vill ta mig så fort jag kan till Guldkusten nu. Den minuten. Ja, bra, bra. Tjua! 3! Så då åker jag 1, 2, 3 och jag där. Ja, då sparar du faktiskt. Fast du kunde slagit en 5 också, men ja. Men ja. Det ser Leone. För att komma dit. För nu måste du betala för ännu en båtresa. Ja, jag vet. Du kan ångra dig ifall du åker vidare ner till ön där. Nej, jag vill åka till Guldkusten. Ja, kör. Ja, ja. Men jag tänkte att det skulle gå snabbare, för det är ju... Nej. Nej, men ibland blir det så bara. Vill du öppna den där, eller? Nej. Nej? Nej. Nej, jag vågar inte. Nej. Är det tjuven? Ja, jag är jätterädd för tjuven, för om jag kommer till Guldkusten, då får jag 10 000 spänn. För det är dubbelt på det här. Ja, det får du ju! Det är jättebra. Vart ska den vara? Den ska vara där, tror jag. Zanzibar. Vem är det som tagit Zanzibar? Är det du, eller? Var det kanske så det var? Så kan det vara, ja. Ja, så måste det vara, för jag flög därifrån. Just det, så flög jag dit. Ja, just det. Mm. Jag tänkte om det var de här jävlarna som tagit sansen bort. Ja, jävla flamingo. Ja, tränga. Det var ju inte så bra. Nej. Nej, och jag kan inte köpa något heller efter jag slagit min tärning. Nej. Nej. Du kan ändå inte åka någonstans därifrån. Så. Nej.
Jag vill ha den där. Vill du, ja, du, ja, du, okej, okay, stanna kvar. Jag tänkte det. Eller ska jag gå ifrån där? Jag kan gå ner till bananen. Det kan vara en diamant eller något. Ja, även då står jag kvar. Ja. Jag tar safe card och jag åker båt igen. Ja, ja. Så. För att, vem vet, jag kanske bara får 4. 3, 4, då når jag inte fram. Nej. Nej. Men jag ska inte till guldkusten, vet du. 3! 1, 2, 3! Där ja, står det bra. Nu sparar du det. Ja. Då ska jag ner till Zanzibar nu, tänkte jag. Yes. Fick jag 4! 1, 2, 3, 4, då är nästan framme. Oj. Jag ska fan köpa den där alltså. Ja. Tänk om du får diamanten nu och så är du jättenära mål. Ja visst. Ja. Åh, jag fick en 20. Nej! Ja men det gör det. Tjuvjävel. Ja men det var fin. Han var snäll. Han sparar ditt liv i alla fall. Ja. Så då är jag på guldkusten nu. Ja. Och nu vill jag lösa in min sån här. Ja. Just det. Då får du dubbelt. Så 5000 blir 10 000. Så jag tänker att jag tar 2. Visst det är coolt att ha en 10. Alltså jag håller på i den. Ja, den är främ. Den är snygg. Varför finns det så många 10 000 lappar? För det är ingen som kommer samla ihop så mycket. Verkligen inte. Det är helt stört. Men nu tänker jag så här, kan jag slå en gång till för att öppna? Vi säger så, du får slå. Ja, varsågod. Ja, ni är snälla. Ja, jag vet inte. Jag tror på... Diamant, säger vi. Jag är lilla ängel på din axel. Diamant. Ja, nu får vi se. Tjuv. Det är bra här. Åh, det är... Nej, det var bara en svart, okej. Okay. Det var bara en svart. Åh, en nitlott. Åh, gud. Ja, det var en riktig bingolott. Ja. Jaha, nu ska jag ner till Zanzibar. Oj, det var bra. Nej, jag ska ändå ner dit. Och sen betalar jag 1000 spänn för att öppna skiten. 1000 spänn? Det var... Nej, det var ett visum. Ja, men det är bra. Snart är jag visum slut här ju. Nej, jag nu. Jag tror att diamanten finns... Här borta kanske. Ända där nere. Mm, vänta. Fan, ska vi hinna ner dit? Det är värsta tänkbara tycker jag. Hejdå! Hejdå! Låg den där? Där är det bar. Barglas. Va? Bar El Ghazal. 1, 2, 3, 4. Ja, nej, det är inte mycket action på min lille blå alltså. Nej, tänk på det där. Vad jobbigt man är här. Ja, man visst. Upp där. Fick vi upp? Varför har vi inte tagit dem där för? Jag vet inte. Dumma huvud. Ska du åka båt, ja? Mm, det gör du rätt. Mm. Då får du åka till den... ja, beroende på hur mycket du slår då. Aha. Ja, det är så, då vill jag åka till den här. Ja, men Kalabar. Ja, och sen så tänker jag... Alltså, det är så läskigt när man har så mycket pengar. Ja, jag vet. Och Niklas, visst, du har ju vetat av hur många finns det? Tjuvar. Är det fler tjuvar? Det finns ganska många tjuvar. Nej. Det är inte hälften, är det inte. Men, men alltså, det kan ju lika gärna vara en diamant under. Ja, så jag använder du måste ju vända för att chansa. Jag vet, det är ju det. Jag måste ju göra det för att spelet ska liksom... Annars kan det ta hur lång tid som helst som jag ska vänta på er. Ja, men det är okej. Och ett visum. Alltså, visumerna är snart slut ju. Ja. Oh, då, när visumet tar slut, då är det bara den som har diamanten som kan vinna. Ja. Men det kan inte vi veta förrän vi har vänt på alla. Nej, precis. Nej. En, två, tre, precis. Ja, och jag betalar 1000 lapp till här också. Det är bra. Niklas sitter med inga pengar. Nej, men jag har kaffe. 3000! Ja! Nu ska vi se om jag kan ta Jag ska rensa upp här bland Victoria-fallen där. Jag kan ju gå vidare faktiskt, jag kan ju tunna ner om jag vill. Men jag vill prova Kongo. Och jag kan ju inte köpa någonting så vi... Du får slå en. Fyra! Sweet! Nu ska vi se vem som dödar mig här då. Ett visum. Men vi snor ju alla visum. Ja, det kommer inte... Jag tror inte det kommer finnas något kvar nu. Inte jag heller. Jag är helt övertygad över det. Vi hade även blandat, men alla är ju typ här. Jag skyller på han. Ja. Mm. Alltså, jag har ju lite ont om pengar och sådär, men jag tänker att... Du drar. Ja, alltså, ja du är helt rätt. Jag skulle också bara kötta med pengarna. Bara. Jag tror att jag kommer att få äta upp det. Det ligger säkert 20 här under. Nej då. Ett visum. Alltså... det kommer inte finnas några visum. Nej. Så är det bara. Jag menar, det är så här man får visa. Alltså. Om jag får mer än 300 då. Sådär, visa. Ja. Vilken ska jag ta då? Jag tror vi gör så här att jag tar den. Alltså. Och så öppnar den. Hur mycket pengar har du? Jag vill bara kasta med pengarna. Och så är det en 5000! Åh! Oh, det kanske blir lösa pengar. Fan vad sweet. Ja, det blir skitbra. Ja. Mycket som bank att göra här. Så. Kör med det, buddy! Så. Kör med det, buddy! Nu jävlar, nu ska jag ta er allihopa. Ja, men tack så mycket. Nu ska jag ta ner.
kröp. Ska köpa hela Afrika. Jättestort. Ja, verkligen. Fan ska med hela Afrika till. Jag vet inte, men jag fick en sexa. Kan göra en jättefin hem för alla utrotningshotade djur. Ja, det ska jag göra. Den där elefanten får bo hos mig. Ja, det tycker jag. Den är jättesöt. Den heter Sudan. Heter den Sudan? Det är släkt med Dan. Nej. Nej, men jag slog bra där. Tyvärr. Ja, men det är okej. Jag sitter så bra här på. Ja, det är bra. Två, det kommer ju långt på, men naja. En, två. Ja, du har stängt in dig lite där uppe nu. Du går bara fram och tillbaka. Det är mycket här som liksom kan hända. Ja. Jag får se mycket. Ni är liksom här och fightar, ja, så jag vill inte vara. Jag får se mycket av Afrika. Ja. Nu har jag inte slagit det, men jag kan inte flyga åt något håll. Jag kan flyga upp där bara och ta Niklas plupp. Men jag fan ska ut till mig ju. Nej, men jag ska rensa upp nu. Jag ska få en tre eller mer. Sex, okej. Okay. Fem. Och sen, öppna. Alltså, herre, vad roligt på. Jag har mycket pengar. Ja, snabbt plupp. Vad skönt. Oh. Jag ska växla in min sådär. Så, ja, du får slå när du vill, Niklas. Ja. Igen. Kom igen, din lilla tärningsskit. Ja då, en för alla. Alla för alla, en. Alla för en. Jag tänkte jag till fyra gärna. För tre. En för Janne. Nej. Men vet du, är det han som spelar bas eller gitarr? Nej, det är våran slöjdlärare. Ja, det var det. Jag tänkte på en annan band. Vad heter han? Jan Schaffer. Janne Schaffer. Ja, han har jag filmat. Jan. Ja, men du. För blipa folks efternamn tycker jag. Nej, men han är ju. Nej, Janne, men han är ju. Nej. Gammal klassiker. Nu kör vi här. Ja. Nej, vadå två? Nej då. Jag bytte in min 10 000 för att det är mycket smidigare att ha lösa. Ja. Så en 5 000. Då vill jag ha. Ja, vad vill du ha? Fyra. Mm-hmm. Hör du vår vän? Jag hör du vår vän. Fyra. Ja, vilket håll ska jag gå åt då? För jag kan ju satsa på att... Du vet, Niklas har ju väldigt långt dit. Ja, skitlångt! Så du, om jag var du skulle jag ta dit? Ja, det skulle jag med. Ja, men jag funderar på om man ska gå åka ut hit ändå. För jag är ändå så ganska nära om jag åker ut till den här och tar båt över dit. Mm, sen har du ju... För jag tror nästan jag ska... Ja, men jag gör så. Så gör jag. Ja, okej. Jag ska jola nu, för det kan... Ja, så jag känner på mig att den jag är och sniffar på den här borta. Ja. Första gången jag spelade Diamanten så spelade jag med dig och min storebror. Mm. Och det var så... Vill du veta vad det blev? Ja. Så blev det en tvåa! Hey. Du får slå om det. Får jag? Ja, det tycker jag. Ja, du kan få berätta om din bror. Ja, men då så var det så att då hade jag jolat ut hit. Och så hade jag inga pengar. Ja. Så jag var kvar här hela rundan. Är det sant? Nej, men då måste man ju kunna... Ja, men det fanns en regel, men vi hade ingen regelbok då. Nej, så nej. Då var du och min bror snäll mot mig. Så sa jag, oj hoppsan, du får inte åka med gratis. Det är svart blöd! Det var bättre än, vänta du inga pengar, det var inget. Jag kan ju sticka dit sen. Ja, det kan jag. Om du blir rånad på en ö kan du inte åka med båtbiljett tillbaka. Då måste du stå över ett kast och därefter får du åka båt gratis mot att du diskar. Nej, men... Precis, man diskar på båten. Ja. Det kan man ju. Men det visste inte vi då, vi hade ingen båtbok. Nej. Jättetrevligt. Sexa! Jättebra! Då går jag den här då. Och sen, ja. Helt rätt. Köp, kom igen nu då. Bandit, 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 bandit. Kom igen. Bandit. Åh, oh, skönt. En svart plupp. Åh, ah. Det är så nervöst. Det är ju verkligen som att spela på lotto. Nu vill jag ha fyra. Sexa. Sexa, det är skitbra. Men då måste jag kunna stanna på den, eller? Ja, en, får två, tre. Vill man stanna på den här då? Eller jag vet inte, vad gäller när det inte finns någon grön plupp där man smör kunna få stå ändå? Jag vet inte, ska vi säga så? Ja, du får stå. Det här är husregler, ni får köra som ni vill. Det står säkert här, men nu sitter vi och spelar in en video samtidigt. Ja. Då kan jag sitta och läsa igenom. Prison rules. Nej, jävla ska jag sticka härifrån. Jävla, åh jävla vad du fick! Sexa! 1, 2, 3, 4. Tar du ut kabal? Heja Niklas! Diamanten! Kom igen, diamanten! Tänk om det är diamanten. Tänk om det är inte det. Det var en bandit. Nej, men du är min inte... själ. Du har ändå tagit typ alla tjuvar snart, så vi behöver inte vara rädda. Nej, ni får Niklas, vara... du är ju som värsta polisen. Nej, men det är, jag är polis. Ja, du rensar upp på några tjuvar här. Skönt. Ja, det tycker jag, det är bra. Eller så ska jag starta världens rockband med alla. Ja, det kan du göra. Tjuvar. Ja, lätt. Ja. Kan heta Niklas and the Bandits.
Nej. Bajskluttarnas vänner. Oj. Pipens mamma. Det tänkte på. Jag ska åka båt nu förresten. Nu ska du åka båt. Så jag betalar 1000 spänn för att åka båt. Ja. Och så slår jag en fyra. Då tar jag den där och sen öppnar jag skiten. Så du bara slänger med dina pengar. Visum. Nej, alltså det finns inga visum kvar snart. Nu måste det vara slut på visum. Är det jag nu? Ja, det är. Jag tänker jag går norrut. Jag skiter i det här nere tror jag. Ja. Jag vet inte, det är så himla långt dit. Ja, vi kör. Ja, det är ganska långt. Men femma. Precis, för planet åker åt fel håll där. Ja, jag har inte råd att åka plan heller. Nej. Vad fick jag? Fem. En, två, tre, fyra, fem. Det är så nära. Nu ska du upp till Bar El... Det var den du hoppade över förut. Bar El Ghazal. Du ville ju ta den förut som du... Tänk inte ifall det skulle vara diamanten där. Ja, vi får se. Mamma needs a new pair of shoes. Du har så mycket skor. Fyra. Sex. Och så ska vi öppna skiten. Alltså... Okej. Okay. Patito! Nej! Du får ju fan stå där. Ja, det fästar över ett kast. Får ett diska till jävla. Ja, två. Pan också! Riktigt. Fem. Aschen! Ja, men det är ingen fara. Nej, det är inte 10 000. Nej. Det är inte den där högen. Jag vet inte hur mycket jag har här nu. Du får ju räkna. Ja. Det var mina polare som snodde pengarna. Ja, det är Daltonbröd. Men... Om man är på en ö, ja, precis. Jag har 13 000 har jag. Det är helt sjukt. Nu får jag pengar. 3000! Ja, Niklas får pengar! Det är skitbra, grattis. Oh, snyggt träffar. Tack. Det var bra på fan. För jag tänkte så här, när det, jag står över ett kast nu och sen är det min tur. Då slår jag och sen går jag ner hit tänkte jag. Sen åker jag båt ner för att plocka det. Tänkte jag. Ja, det blir bra. Nej, 13 000 äger jag. 13 000? Ja, jag har aldrig varit så här rik i ett spel alltså. Du är Indiana Jones. Ja. Indiana Jones, eller? Indiana Jones. Varför är Indiana Jones? Men nej, Niklas, om du inte vill ta en risk så kan du... Alltså, eller... Ja, jag har ju pengar! Ja, så du får, du behöver inte röpa om jag säger det. Okej. Okay. Vad kul! Då ska vi se! Det är alla neighbors med. Ja. Och jag får... Oj, 3000! Bra. Men alltså shit, den är säkert där uppe! Ja, jag är på väg! Är du på väg? Ja, jag är på väg att åka dit med båt nu. Jag är på väg. Jag blåste bort mina pengar. Nej! Den är där uppe i Kanarieöarna! Den där! Racer till Kanarieöarna! Jajamän, där är det. Fan, jävla skit att inte jag flyttar. Jag är på väg! Vi är lika du är! Jo, det är vi. Vi är ganska, du kan ju i och för sig åka båt, för du har ju mycket pengar. En 4000. Jag har du kommer dit jag måste till tanker, och sen måste jag åka båt, och sen måste jag tillbaka till jag tanken. Kan inte komma ut till den, för jag har inga pengar. Du kan inte få nya pengar heller, nej. Jag kan inte vinna det här spelet. Nej. Jag är ute. Ja, du får hoppa över. Men kan du inte... Vi kan ju... Vi kan deala lite. Bara för att vinna vänner. Ja, nej. Men nu står det mellan oss alltså. Jaha, vad ska du hitta på då? Ska du slå? Nej, jag står över för jag har förlorat. Jag åker hem. Jag säljer min själ. Åker rymdraket hem och så... Kan du gå och dricka kaffe? Ja, det kan jag inte. Nej, det kan jag inte göra. Och det är inte straff. Ja. Fan också! Ja, men det är okej. Men alltså, det går så roligt. Jag ska åka båt. Ska ja, jag göra. Men du måste ställa dig på den röda pluppen först. Och i nästa drag får du betala båten. Jaha, okej. Okay. Ja, men har du betalat i förväg, eller? Ja. Ja. Nu bara stå och börja tänka på saker. Sex. En, två. Och den... Nu får inte du åka, men om du vill åka båt nästa. Precis. Ja. Okej, okay, nu åker Kim båt. Och får hon en... Fem. Oh, jävlar! Sexa, då kommer hon upp till den. Två, tre, fyra. Den, nu har jag diamanten! Nu har du diamanten! Och du är välkommen hem till mig då, tack. Ja, för nu är Kim vinnare. Tänk om vi får lite diamanten. Det var det! Oh. Yay, jag vann! Ja, för hur vi än gör nu så kommer du tillbaka. Vi har ingen visum kvar. Grattis Yay. Kim! Grattis! Bra jobbat! Hur lång tid blev en runda nu då? 35 minuter för att vinna ett spel. Perfekt! Ja. Det var skitbra, vi rensade hela bordet. Och drack kaffe. Vad kul det här var, tack för att ni kollade. Tack, och grattis till första egentligen brädspelsvinsten. Egentligen brädspelsvinsten. Ja. Får du pengarna också? Ja, du får alla mer pengar. Du kan få min tärning också. 6000 till godo och en jättefin diamant. Ja då, den är du värd. Ja. Om vi ser att, att ni gillar videon och så här, att vi ser att den får mycket visningar och så, då kommer vi ju fortsätta att göra mycket brädspel och så. För det är kul. Det finns väldigt mycket att spela. Det finns ju hur mycket som helst som är lite enkla grejer också. Ja. Men ja, tack för att ni kollat. Vi tack! Ses nästa video. Tjo! Hejdå! Hejdå!
Hej.